Och så nu då såklart så börjar de direkt här. Efter terror, att Säpo höjde terror från 3 till 4 här så bara. Ja, det, ska du säga nu att det är tryggare än någonsin? Ja men alltså jag har inte, jag gjorde ett klipp i augusti. Jag kunde liksom inte förutse att, att Säpo skulle höja farligheten i Sverige. Ett snäpp, det var inte... Det var liksom inte alls min poäng. Min poäng var att jag tror att vi kommer få se mycket mer rasistiskt våld om vi fortsätter att sprida rasism på våra sociala medier därför att folk tror att det är invandrare som mördar en på stan. Nej, inte det är sant. Det var det som var min poäng. Ja, men terrorismen då? Ja, absolut. Det är dåligt med terrorism. Men det var inte min poäng överhuvudtaget. Ja, men du måste ju förstå att folk blir rädda. Jag förstår att folk blir rädda. Jag försöker bara säga att det är då de vinner. Det är, vi kan inte vara rädda. Det är ju därför ni är grymma som är här. Det är många som inte vågar gå ut nu. Liksom. Jag själv hade gig i Bryssel i måndags. Då var jag själv lite småbajsnödig om jag ska vara helt ärlig. Men det är ju så. Vi kan ju bara vinna. Liksom. Varje grej de ger sig på så måste vi göra mer av det. Det är enda sättet vi kan vinna. Och de är ju sjukt få. Och jag säger inte att ingen kommer dö. Tyvärr är det så. Det har sprängts ambassader och åklagare och journalister och andra terrorråd under hela mitt liv i Sverige. Det är ingenting nytt. Och det är läskigare nu därför att de är ondare och de får ihjäl fler när de lyckas. Men det är ändå sjukt få. Vi andra kommer vinna om vi bara fortsätter. Spränger de en konsert, då får vi gå på alla konserter. Det är bara så vi kan vinna. Vi kan inte vinna genom att stänga in oss och sitta på Facebook och bara... Sen såklart kan man ju inte känna att det är jättesvårt att vinna över dem heller om de Facebookar om hur de kommer hit. Liksom. Det är ju också... Det är också jävligt märkligt. Ja men fan på att det inte är den där snubben alltså. Förstå vilket jävla liv det kommer bli när staten måste betala skadestånd nu till någon som Säpo har satt dit som terrorist när det inte är han. Det är bara så jävla konstigt att han, jag säger inte att det inte kan vara han, det kan det ju absolut vara. Men är det inte lite märkligt om du ska hit för att utföra ett hemskt terrorråd att du hela vägen bara, ja här är jag i Istanbul. Kolla, han har gått med i olika grupper, han så här. Ja, gått med i bollföreningen på vägen upp och vet, han skriver ut sitt eget namn på dörren. Så här, det är inga konstigheter. Så här på, jaha, men hur, om han nu är, om det är den här killen och han har Facebookat hela vägen upp, hur fan kan det ta 2 dygn att hitta honom då? Det är ju, den är ju riktigt läskig alltså. Ja, men vi jobbar med olika strategier och en av dem är alltså då inte att gå in på personens Facebook. Det har vi tänkt... Det har vi tänkt lägga till nu efter detta. Så skrev jag något liknande om det här att vi måste liksom göra mer av de läskiga grejerna när vi blir rädda istället för att göra mindre av de läskiga grejerna när vi blir rädda. Då fick jag idag så här bild på det jag hade skrivit och så bara, ja, jag förutsätter att Herbert Ner går på mycket konserter i Paris och Bryssel. Ja, men jag var precis i Bryssel måndag tisdag och jobbade själv. Så jag bara tyst i 10 minuter. Sen kommer det bara, ja, jag tänker nog mer på större folksamlingar. Alltså, de är så jävla... Alltså, det går inte att vinna. Det går inte att vinna. Helt värdelöst.